Dude. Oh my god, Derek. Vad heter du? Vad heter han? Vet han? Hur många är som kollar? Ingen. Kolla elefanta. Vet han? Bra. Alla flyttar till det. Ja. Vad var han? Jaha, jag ser det var du! Måste. Kolla. Han kolla. Kan inte kolla vem där eller? Jag kollar inte ens. No, Discord, ja, Discord. Vad tappar vi? Vad ska vi hoppa? Här. Ja. Bara för att du simmar, eller? Hej, en kille på mig, en kille på mig! Vart är du? Testa, hoppa! Vi kör playground nu! Fucking shit. Riktigt lite. Hur? Hur fan märkte det? Titta på, när fan ska han märka?
samma lagen på S. Du, valla, du stör den. Nej, valla. Valla. Kan du höra dig? Vi kanske inte hör. Heavy, huh? Wow, jättesvårt att skaffa en. Jag håller på att fixa en grej. Säkert bottar eller något. Bara ett skott alltså. Jag har bara ett skott. Blir de 700. Jag har ändrat på bättre settings. Jo, det är ny bättre. Ja, vänta, de är hylla upp. Jag har 3 HP, jag har käften. Det räcker, det räcker, det räcker. Jag håller lite om det alltså. X. Bra. Kompis, kök. Jag stod stilla. Bara sniper. Ha? Nej.
Vad är det då? Tengo dos. Están. Ya lo. Det är bra. Exakt. Träffa mig i löften, träffa mig. Vad? Okej, jag vet vart här ligger. Så kom via det här. Exakt. Jag vet inte, jag skojar. Jadav. Skada mig jävlar, vi får se om någon kommer. Vad är det? Hallå. Bara sniper eller? Jag hänger upp här. Bra. Nej, vänta.
không được. Yüksek. Lümetten. Ok, es que friga ella. Ah, hola. Evet, me friga. Kolo pra. Abo kalıyorum tepe falan. Abo kalıp. Kalıp mı? Ey yöntemfer al sen. Yöntemfer al. Tık de el kalıp. Ey yas. Ya mı? Dikme dray. Ele va fet köylü olsa. Evet de kolla. Oo, kolla. Ya fan diken sevmem ben daha. Yapacak bir niye de görmedim. Thank you.
kommer vi drar. Jag lär det. Oj. Sorry. Vi kör med fil. Vi kör med folk. Med folk. Med dess. Tusha. Vilka ser? Aha, aha. Jag kommer. Nej, jag har köpt den. Kolla, kolla min kill, kolla. Och jag fick en till kille. Jag måste.
kolla. Nej. Vad för tråk. Nej. Testa GoPro. Vinniden, testa. Testa vinniden. Kom vi åker. Ja. Vi ska. Kom vi drön. Wow, le. Visa. Ya, atarım ben. Ben ne yaptım, sarım ki. Kom ta bir şey. Bir tasling bot mu işte? Yine mekse. Kom. Yine mekse.
Habla zombie. Very dada na zombie cena. Det ligger där borta minnen. Jag vet, det finns var vart du vill, det finns överallt. Nio stycken, håll i dem. Håll i mätket. Eller minis. Ja, bra. Ja, jag ska gå. Kom till mig.
ser han som går. Jag tror på det. Even minis. Even minis. Minis. Vänta. Många. Abba då, 6 kill. Jag fick en kille. Kom till mig. Kom till mig. Vad mycket roligt, vad bra. Ej, det blir mot en till! Ja, oj, jag kollar mina kills. Jag hade... Jag sa ju förlåt mina kiss. Jag bara, ej. När zombies, du vet när zombiegrejen tar plats. Fattar du? Ni fattar vad jag menar helt ärligt. Abba, klockan är 11. Inte så, den är inte så 11. Klockan. Ja, men... Ja, just det, de skickade tillbaka det, klockan. De har dragit tillbaka den. Jo, alla, idag. Du, tillbaka den en timme.